För mig är tidningen guld värd. Som frisk luft. Som en resa tur och retur. Nyheterna, reportagen, recensionerna. Meningsfulla ord, som tillsammans lägger grunden för det som många tar för givet. Det fria ordet. Med de nya taltidningarna når det fria ordet ännu fler. Sverige är världsbäst. Igen. Jenny Strömstedt. Genom talsyntesen Erik.